bit long, Paul. And help back, come in, come in, Dylan, come in. Nice. Back yet. One yard. Ooh, did a harrow. What do? Loadout drop headed your way. I'm coming over here, I'm not for behind on this. Ja, det skulle jag vara i alla fall. Jag baitar dem nu. Kör mot garaget. Jag ser till att vinna det här. Folk här, folk här, folk här. Ja, men. Nu är jag död. Ja. Crackade. Ja. Vill du pusha? Nice. Sist elimination. Ja, bilar. Det är ensam, Mikael. Bra. Han downar. Köpte tillbaka. Två. Hitta en kvar. Vad är planen? Jag vet inte, jag försökte ta mig mer till er. Jaha, jag kommer mer till dig. Downar på taket. Där du är, han är downad. Downad den. Jag måste springa. Nej. Lightning, vid jeepen, utbrända jeepen. Kanada. Andra huset också. Vänster. Vada, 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 vada. Oh, det är så. Samma nachrim, noch eine. Fan vad snyggt. Fan vad snyggt. Det är så jävla sjukt, tänker jag. Åh, fy fan. Oho. Gasmasken av och på sån här runka skiten. Mm. Det är så bra att de andra typ fightar och du liksom gömmer dig lite. Det är så jävligt bra spelande. När ska vi lära oss det där, Henge Brunis? Vi kan det redan. Hålla huvudet kallt.